Four, Go. two, one. Tulle kör. Nej, just det, håller inte med. Okej, Pope, Grogga och ormen toppar ner. Åh, jävla backen alltså. Är det visst att klicka eller? Ja. På en gång så kommer ni in i DPS efteråt ändå. Vart är den där grejen någonstans då? Han är mitt i. Det är enda saken ni kan se som man kan trycka på. It's in the middle. It's in the middle of the terrace. Det är någonting annat nu, då jävlar. Hörde ni mitten var han? Ja, när kommer den där grejen jump då? Jump down. Nu. Jag står där. Är vi redo? Grogga. Do it, targets. Jaha. Ja, okej. Okay. Vi måste ge upp först. Lol. Shit, vad grejer. It wasn't anything else than that. Jag tryck fan på skit. Jag fan klickade men fick panik. Sorry, we're looking for this. Holy shit, that was easy. Yeah, perfekt. Everyone. Oj, vänta, jag måste ut, ja. Me, Pansa, Nixley, jump down. Let's go. What is Painstep doing in here? He's banished. Jump out. Next one. Next one will be Grogga, Ormet and Pope. Oh, jävlar, den här var svår. Är alla här? Ja, det var bra. Nej, Grogga var jävligt seg där inne, såg jag. Han var på att missa bussen, Grogga. Cool. Inte den här killen. Va? Jag trycker. Varför får inte jag tillbaka för? Lol, scrub me. Who's going in? Res Ormet. Jag trycker. Varför får inte jag? Well, it will be me, Pansay and Ormet when Ormet is up. Ja. Now. I mean. Sätt till fyra. What? Just me and Pansay. Går det eller? Ändå. Jag har varit precis ja det går ändå. Jag har varit precis banished. Dada jag går. Ja den jävla. Fan vad låg du är nu Aileen. Oop, Hellstone använd. Akta, andra spirit totemet. Ja då kör skit ur den där då. Luta skadan inte honom. Han då. Och där är den där skölden. Hallå. Ja men man fick ju braces när. Yes, yes, hallå, hallå. Jag vet att du är hemlig. Anyway, back to her panel and I'll see you at Elgin. Bye, fuck off. Danish fuck. La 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 la.